Ekonomer använder ofta modeller som till exempel den här för att förklara hur konjunkturerna, ekonomin, förändras. Högkonjunkturer och lågkonjunkturer handlar i slutändan om produktion. Och som du vet vid det här laget så är BNP ett mått på produktionen i ett land. Här har vi också tiden för hur länge en högkonjunktur eller en lågkonjunktur pågår. Dessa konjunkturer brukar variera i längd. Ofta kan det pågå under 4-7 år. Produktionen i ett land handlar om att använda de resurser som finns. Resurser kan handla om naturresurser som finns i ett land. I Finland har vi väldigt mycket skog och det här syns också i vår produktion. Finland är ett exportland för pappersvaror, cellulosa. Vi har också byggt båtar och skepp under en lång tid och bygger fortfarande skepp även om vi nu för tiden inte använder trä som material. Arbetskraft är en annan resurs och i länder som Finland och Sverige är det viktigt att utbilda människor för rätt slags arbete och sådant arbete som behövs på marknaden. Det här tar tid och marknaden ändras oftast snabbare än utbildningarna i landet, vilket gör att det kan vara svårt att hitta kompetent arbetskraft inom vissa branscher. Det här gör att arbetslösheten kan vara stor trots att det finns många arbeten som bjuds ut. När ett land använder sina resurser maximalt, så då brukar vi vara på väg mot en högkonjunktur. Och det betyder att produktionen ligger på topp. Vi har arbetskraft som vi använder till fullo. Vi använder alla våra resurser. Produktionen ökar när vi exempelvis hittat på ett nytt varumärke. Ett nytt företag dyker upp på marknaden och börjar sälja en framgångsrik produkt som många människor vill köpa. Det här pressar upp produktionen och det här skapar arbetsplatser och högkonjunktur kan vara en effekt av det här.